det någon annan som vill komma och sitta i tomtens knä? Ja, jag kan komma och slänga mig ner ett litet slag och sikta mig här till järnbord. Mamma, Magnus bet av huvudet på Jesus. Oj. Det var en god jul, Carita. Skickar du chipsen? Här. Tackar. Vilken fin julgran du har köpt, Per-Arne. Ja, det är stora ute på torget, så bara hämta in den. Lamporna satt i. Vilken bonus.